Hej, ja ni tappra musikälskare som inte tittar på fotbolls-EM. Ni har nu hamnat hos Musikbyrån som sänder från årets Hultsfred Festival. En av årets absolut största musikhändelser i Sverige. Ikväll och imorgon kväll så kommer vi bjussa på mängder av konserter, artistintervjuer och reportage här från Hultsfred. Det här är lite av det ni kan vänta er i kvällens program. Min syster håller ju på att tränas upp till att kunna ta över och arva flaggan, men hon är väl inte så glad för att stå längst fram än. Så det är viktigt att man hamnar längst fram med flaggan? Usch, ja. Ja. Vi har nog flest band i Båstad. Finns nog inga andra band, tror jag. Jo, det finns nog ett, kanske. Fick något mejl någon dag där, men det fanns ett band. Vi kan ta budskapet dit vi kommer och liksom prata om saker som är aktuellt för dagen. Är vi liksom i Italien så pratar vi om Berlusconis regim och så vidare och så vidare. Om människor som kanske inte annars skulle köpa en skiva med oss eller komma på en spelning är på festivalen och få reda på vad vi tycker och tänker. Under kvällen så blir det också Randy och Sahara Hotnights och dessutom så sänder vi alltså även imorgon kväll. Och då blir det Morrissey, PJ Harvey och Broder Daniel bland mycket annat. Vi kommer helt enkelt bjuda på det mesta av det bästa från alla möjliga olika scener. Tanken är lite att ni där hemma ska känna det som att ni är här. Man visst, man brukar stanna till och titta ganska mycket på de stora banden vid de stora scenerna, men förhoppningsvis så kommer ni också upptäcka mycket nytt. Hultsfredsfestivalen då? Ja, det här är den 19:e gången som Rockparty arrangerar sin festival här vid sjön Hulingen i Småland. Och efter några år som då har ansetts ganska så svaga rent programmässigt så ser årets festival ut att bli en av de bästa på mycket, mycket länge. Sisådär 22 000 besökare är här på plats och stämningen är bra. Så det är halvvägs in i festivalen. För festivalen började nämligen redan igår. Och först ut i kvällens program är en av torsdagens riktiga höjdare. Things are gonna change, and now for better. Don't know what it means to me, think it's hopeless, hopeless. Gotta get you home, could be with anyone. I think what I've done, you know it all. Everything is everything. The more I talk about it, the less I do control. Everything means everything. I can't understand the word. Half of the stuff I'm saying, the things I do possess, sometimes they own me too. What are you gonna do to me? I think it's hopeless, hopeless. What I can't explain, I'm sure you get it well. Since I always wanted, I always wanted you. Everything is everything. The more I talk about it, the less I do control. Everything means everything. Can't understand the word. Half of the stuff I'm saying. What it did to me. Riding low, riding low, riding faster. This is what you want. This is what you get upset.
You guys are having fun or what? Hultsfred 2004, vad har ni för förväntningar? Ja du, många förväntningar. Ja. Många bra konserter. Absolut. Som Promo, Snow, Kate, Breed. Sahara Hotnights, Phoenix. Ja, vad har vi mer? Det kan vara lite kul att hoppa lite till Meshuggah också. Jag har mycket så här planering inför resan faktiskt, så här, överseriösa känns det som. På vad sätt då? Hur har du gjort då? Nej, men vi har ju lagt upp det här med mat och tält och inhandlat bira och annan dricka långt i förväg. Liksom, vi har suttit hemma och laddat verkligen inför det här. Vad har fått er åka till Hultsfred just i år? Morrissey och Pixies, helt klart. Det känns lite jobbigt, alltså jag känner mig så himla gammal. Eftersom att alla känns som de är ungefär 16-14 och det är jätteångest, fast jag gör allt för Morrissey. Så. Varför ni åkte Hultsfred 2004? Morrissey. Ja, mest för Morrissey, men även Pixies och Mono och kanske ja, elektrilchock och sånt. Morrissey. Ja. Men är du sån där jättemoss-fan? En olycka. Nej, det är sånt som händer. Varför åkte du till Hultsfred i år? Jag vet inte, det har bara blivit så. Är det ingen speciellt band eller någon artist då? Det är Give Up The Ghost, först och främst. Men det har blivit så. Det blir, vad är det här, fjärde året idag? Tredje. Det hör till bara. Läste vad de här grabbarna, journalisterna, säger. De säger att det är den bästa festivalen på längre. Kanske det blir mig. Ja, några förväntansfulla ord från besökarna. Jag säger välkomna hit, Sara Martinsson från P3s musikjournalen. Tusen tack. Och Kent Norberg. Vad ska man kalla dig då? Hultsfredslegend kanske? Det går bra. Ja. Hur många gånger spelade du här med Sator? 10-tal skulle jag gissa på. Mm. Jag vet inte om det syns i tv, men den här knappen där, 19, inne, vad berätta om, varför har du den? Ja, det är tyvärr inte min ålder då, men det är antal besök på Hultsfredsfestivalen. Du är med i 19-klubben. Yes. Och då kan jag då berätta för alla som inte kommer ihåg att jag har sagt det redan att 19 gånger har det varit Hultsfreds festival. Så du har varit här alla gånger alltså. Yes. Ja. De sa här inslaget Pixies, Alicia Keys och inte minst Morrissey är några av de mest motsedda namnen. Sådär. Vad säger ni? Inte glömma Mary J. Blige tycker jag. Stort. Mm. Och Morrissey givetvis, det är värsta grejen. Mm. Fast jag vet inte, hur passar han här egentligen? Ja, nej. Jag tror han passar bra. Tror du det? Tror du att Hultsfredspubliken är tillräckligt liksom gammal för att ha en relation till dem? Absolut. Det tror jag med. Efter att ha varit ute och gjort lite enkäter så känner man att folk verkligen har åkt hit för det. Men alltså, årets festival har ju överhuvudtaget varit ganska så här hypad och uppskriven som en av de bästa på många år. Håller ni med om det eller? Vad säger du Kent? Ja, det måste jag nog säga. Men jag tillhör ju de som tycker att det alltid är bra. Att festivalstämningen är liksom 60% av anledningen att man kommer hit. Snarare det än banden alltså? Ja. För mig är det så. Vad säger du Sara? Jag håller med också. Det känns som att det är lite, kan man säga fräschare eller det är ett så här ostigt ord? Jag vet inte. Man kan det är säga lite fräschare i år. Jag tänkte så här på förra året med Massive Attack och Radiohead som kändes som två akter som liksom... Ja, det var väl coolt 97 liksom. Men i år så är det ändå liksom, det är någonting som händer nu och det är jättekul. Vad är det liksom som är unikt för Hultsfred 2004 då? Att Kent Norberg är här på 19 gången. Ja, det är väl inte särskilt unikt. De får väl skjuta mig om inte jag skulle komma hit. Men... jag vet inte riktigt. Mm. Jag bara tänkte på det med 19, att det förklarar ju saken. För jag har tänkt på det att jag aldrig har varit på den här festivalen utan att ha träffat dig. Och nu, det förklarar ju saken helt enkelt. Ja. Men vilka spelningar kommer ni inte missa då? Jag kommer inte missa SX Green imorgon. Det är jätteviktigt och jättebra. De spelar så sent så de kommer tyvärr inte vi kunna få med i vårt program, tyvärr. Dåligt. Mm. Solution ser jag väldigt mycket fram emot. Nicky Andersson från Helicopters, hans soulband. Mm. Ja, det kommer dyka upp däremot i programmet så småningom. Alltså jag tänkte på alltså 10 gånger har du spelat med Sator. Och från första gången typ så här, när festivalen var helt ny va? Ja. Alltså, vad betyder Hultsfred för dig om man har varit här så många gånger? En del av mitt hjärta har det blivit. Nej,
Nej, jag trivs. Jag börjar nästan tro att jag kommer härifrån. Jag är nog från Hultsfred. Och jag och Sara satt och pratade om det innan. Om man har varit här 19 gånger, hur många månader blir det om man slår ihop det? I två i alla fall. Två månader har jag tillbringat på Hultsfredsfestivalen eller något sånt. Jag vet inte. 19, det är inte alla besökare som ens har hunnit fylla 19 liksom. Nej. Mm. Vad tänkte jag på? Jo, alltså festivalen drog igång redan igår. Vad tyckte ni var bäst under torsdagen? Jag jobbade ganska mycket igår så jag hann inte se sådär väldigt, väldigt mycket. Men jag såg Roots och det tyckte jag var grymt. Särskilt det jag säger, Soul Moves gillar jag jättemycket. Och håren, var grymma. Också något som kommer vi återkomma till senare. Hågen? Ja, nej, inte just hårt, men Questa var faktiskt med sitt jättehår. Vad säger du? Jag måste säga Kris Kristofferson. Mm. Han kommer ut ensam med en gitarr och har sån pondus. Han har liksom kanske inte pipan kvar riktigt som han hade, men det är bara sån pondus som man smälter. Mm. Ni har nämnt massa bra grejer. Jag kan säga att ni har dock inte nämnt någonting utav det som vi ska komma till nu. Tack för att ni kom hit och hoppas ni får en trevlig festival. Tack tillsammans. Eller fortsatt trevlig festival. För nu ska det bli lite mer utav konservvaran då. En mycket omtyckt del i våra ordinarie program brukar vara vårat musikbyrån Hjärta. Och varför ändra på ett vinnande koncept? Lite för att ni där hemma i tv-soffan ska komma i kapp alla de festivalbesökarna som är här, så har vi klippt ihop ett litet hjärta med glimtar från några av gårdagens bästa konserter. Take a seat.
is on my mind. Thought behind the minute of the content makes sense in the process. Ho, make it all complete. I need a little bit of hope. You need a little hope. I need a little bit of hope. Jump back, drop the phone. Feel like real life is close. Microphone in my chest. Eyes get kaleidoscope. I'm bleeding. Every breath that I'm breathing, I'm accepting Jesus. I'm expected to see him. No, my life's not right. Really, it's my vision of right. It's not life. When am I leaving? It just might be tonight. Nah, that's impossible. I'm at the top of my prom. Rhymes like epoxy, gluing your mind together. Forever with mine. Forever reminds me that we at the end of the line. And that's all. Finally, I feel like I belong. Take a last long breath and I'm gone. Who got the ish to break my pencil tip? Twist my Casablanca, make it all alright. Check it, who got the logo? Shit don't change, and I kinda get my robo. I hope I make it up. Who got the ish to break my pencil tip? To twist my Casablanca, make it all alright. Check it, who got the logo? Shit don't change, and I kinda get my robo. I hope I make it alright. Ja, japansk garage, rock, gay, disco från New York och så då hiphop från samma stad. Det blir mer konserter alldeles strax, men nu ska det bli ett reportage. Vi blir matade med propaganda överallt och hela tiden. På TV, i tunnelbanan och via reklamen hem i brevlådan. Politiker och opinionsbildare, de gör verkligen sitt yttersta för att nå ut med sina budskap hela tiden. Men hur är egentligen Hultsfredsfestivalen som politisk propagandaplattform? Vilka aktörer smyger runt här bland bajamajor, scener och öltält? Och vilka artister är det egentligen som har en politisk agenda? Ja, Promo, International Noise Conspiracy, Svenska Akademin, Peaches, Mattias Alkberg med flera. En snabb koll på programmet visar att det är ganska många artister som just har en politisk agenda. Mer eller mindre tydlig. Musikbyrån har träffat några av dem. Du sitter här vid ett tält för Svenska Fred. Varför då? Berätta om vad du gör här. Ja, vi frågade om vi fick sitta i några stolar, så sa de att vi fick det om vi skrev på ett upprop för fred i världen och mot USAs krigshandlingar och så. Så du är ute efter stolen lika mycket som freden? Ja, ungefär. Jag tror att det är jävligt bra tillfälle för oss att kunna nå ut, för det är ju precis vår målgrupp som befinner sig här. Är inte folk mer intresserade av att festa och kul och kolla band och inte ta Lars Olis autograf? Jo, det är klart de är, men det är inte som att vi prackar på folk material, utan det är jättemånga som kommer till vårt tält och ber att få material, som vill bli medlemmar, som vill köpa det vi säljer. Så. Jag vill inte att det här ska vara en sån slagdebattsarena på samma sätt. Vi har lite små debatter mellan ungdomsförbunden, diskuterar saker, folk får stanna och lyssna om de vill. Men det här är ungdomarnas arena, vi behöver inte Lars Leijonborg och Gunnar Schyman här egentligen. Jo, det finns ju rätt många politiska band och sådär som spelar på festivalen också. Vad tror du? Tror du de är viktigare, vad de säger från scenen, vad som sprids här i tältet? Liksom, tror du de har större inflytande? Ja, det kan jag nog tänka mig. Som banden kanske också blir förebilder på ett annat sätt än vad några snubbar som står här och pratar. Ja, absolut. Är några band som du tänker på liksom, som gör det? Ja, det första jag tänkte på var International Conspiracy. De är de mest politiska jag vet i alla fall. De ska se. De är riktigt bra. Om man spelar den här nästa låten som vi kommer att spela. Så till exempel i Italien. Det blir ett jävla pepp. Och man behöver klappas för att förklara det klasslösa samhället för italienarna. Men om man spelar den här låten i Texas, då kan det lätt bli jävligt dålig stämning, okej? Okay? Vi hoppas att det blir åtminstone nästan bara bra stämning här i Sverige. Det är inte så att ni måste hålla med om allt, men ni kan åtminstone lyssna. Öppet hjärna, öppet hjärta. Här låt som heter Under a Communist Moon. Ooh. Vi kan ta budskapet dit vi kommer och liksom prata om saker som är aktuellt för dagen. Är vi liksom i Italien så pratar vi om Berlusconis regim och så vidare och så vidare. Om människor som kanske inte annars skulle köpa en skiva med oss eller komma på en spelning är på festivalen och får reda på vad vi tycker och tänker. Och det tycker jag är ett underbart tillfälle många gånger att kunna säga vad man vill. Jag håller inte på liksom att repa in mellansnack eller sådana saker. Liksom.
ibland tänker jag på grejer och så säger jag det. Men det hade jag nog gjort även om jag inte hade stått där kanske. Jag tror bara att om det är X, om det är 10 eller 100 eller 1000 människor som lyssnar, då är det ju det, är det. Jag hade nog sagt det där ändå. Bredder og syster, vi er. Det var vi her. Vi er. Bort med skævde spejl og skæn. Vi er. Væk med hytte på problem. Vi aktar oss lite grann for at bli för jävla politiska og tråkiga också på något sätt. Det får inte bli för mycket torgmöte liksom. Musiker med starkt socialt patos har alltid funnits. En del talar med låg röst och andra skriker. Så när världen brinner så är det inte bara Bush och Bin Laden som mobiliserar sina styrkor. Men på Hultsfredsfestivalen så kommer budskapen inte längre enbart från Hawaii-scenen. Det går inte att gå någonstans på en europeisk festival utan att se liksom de största scenerna. Det är alltid bryggeriföretag, det är alltid alkoholindustrin som sponsrar de scenerna. Och det är någonting som har stört mig en hel del. Eftersom jag inte alls dricker alkohol så står jag ofta och gör reklam för ett ölföretag som jag inte alls stödjer. Musikfestivaler är något som många, åtminstone historiskt, sammanknippar med mer radikala element i samhället. Men på senare år har även mer rumsrena politiker dragit på sig festivalkostymen. Jag tror att det är ett ypperligt tillfälle för många politiska organisationer att värva medlemmar. Och det är väl bra att folk blir politiskt engagerade. Det var faktiskt ganska roligt att se när Moderata ungdomsförbundet kom till den ganska alternativa Trästocksfestivalen i Skellefteå för ett par år sedan. Det gick inte så bra för dem, men det visar kanske på lite grann hur mycket av festivaler som är deras kultur kanske, jag vet. Det är naturligtvis kul för mig som politiker att inte bara träffa vapenhandlare och vapenexportmotståndare och amerikanska ståltullsfanatiker. Alla politiska partier och politiska riktningar har väl alltid försökt att dra till sig kulturutövare eftersom det ändå ses som en spegling av människans, jag vet inte vad, kreativa egentliga väsen av något slag. Liksom. Så det är inte konstigt att de är där och försöker dra nytta av den sammankomsten som ändå är ju inriktad på musik. Ja, men jag tror inte de påverkar folk. Jag tror folk påverkas av Henrik Berggren. Jag tror inte folk påverkas av att Gudrun Schyman får dansa ett rave liksom. Jag tror inte folk bryr sig inte om det. Det är ju bara någonting som liksom passar kvällstidningsjournalister. Det är väl ingen på Hultsfred som bryr sig om någon står där liksom. Jag kan inte se det liksom. Jag kan inte fatta om folk. Jag tänker inte acceptera att folk är så jävla dumma i huvudet. Lyssna på den röst som skänker hjärtefrid och tröst. Hela världen styrka i den svages bröst. Hela världen ska vända. Hur starkt är musik som politiskt vapen? Ja, bara förekomsten av det. Det visar ju på någonting stort hos människan liksom, tänker jag. Dels kan man ju lägga en massa texter i det och föra fram budskap och ganska bra medel så att säga och den alternativa världsbild och så vidare, men just också genom att musikens existens är ganska mäktig. Självklart så blir man ju liksom dras man ju med i någon slags sån här folkbildarroll. Man får liksom, eller jag får det i alla fall. Jag vill inte vara någon förebild. Så jag vill att folk ska liksom tänka själva och reagera utifrån. Och sånt. Å ena sidan. Å andra sidan så tyckte jag att jag var helt dum i huvudet och skulle inte kunna leva med mig själv. Liksom. Så att det är väl bättre om de lyssnar på mig än om de lyssnar på någon folkpartist. Musik kan förändra människor, och det säger jag inte bara som
som medlem i det politiska rockbandet The International Noise Conspiracy, utan är som person, för det förändrade mig. Ja, ni kollar på Musikbyråns Hultsfreds sändning och vi ska faktiskt ta en liten paus, närmare bestämt en halvtimme. Det blir bland annat regionala nyheter. Men när vi kommer tillbaka så ska vi träffa Sahara Hotnights bakom Hawaii-scenen inför deras spelning. Dessutom blir det bland annat Alicia Keys, The Roots, Randy och massa, massa annat. Dessutom så träffar vi en riktig, riktig country-legend. Vi ses! Sunday morning coming down. Thank you. I was nervous that I'm playing here in the land of my ancestors in Sweden. Min syster håller ju på att tränas upp till att kunna ta över arva flaggan, men hon är väl inte så glad för att stå längst fram än. Så det är viktigt att man hamnar längst fram med flaggan? Usch, ja. Man står inte och bara har datorn med för sin skull, utan man gör faktiskt grejer på datorn. Jag tror folk börjar förstå det mer och mer. Ja, nu är Musikbyrån tillbaka från Hultsfredsfestivalen. Jag befinner mig här ganska bakom festivalens största scen, Hawaii som den heter. Och just nu så är nästan alla besökare helt uppslukade av den spännande fotbollsmatchen mellan Sverige och Italien. Men om sådär 20 minuter, då ska Sahara Hotnights stå här på scenen. Och det ser vi fram emot. Jag står här med två av tjejerna, Maria Andersson, Johanna Asplund. Hej, hej, hej. Hur är känslan precis så här innan? Ja, det är lite nervöst. Jag vet inte vad jag är mer nervös för, om det är fotbollsmatchen eller gigget. Men vi är toppladdade. Men alltså, handlar det inte ganska mycket om den här nervositeten att förvandla den till någon form av peppenergi sådär? Ja, alltså egentligen är det en ganska fin linje där man vet inte riktigt vad som är nervositeten eller peppen. Liksom. Men vad brukar ni göra precis innan då? Ja, fixa håret och sådär. Nu får man ju kombinera det med att springa och kolla på matchen. Så att det... Är det liksom den här lugnet före stormen? Kan ni jämföra känslan med något annat? Är det som att ta studenten eller tenta, plugga? Jag förstår vad jag menar. Men vi tog ju aldrig studenten. Vi vet inte det, men ingen annan kan inte relatera till det. Men kanske de som har. Om man säger så här. På skiva så låter ju Sahara Hotnights årgång 2004 lite, ett snäppet poppigare får man säga. Hur är det på scen då? Det är samma grej. Ja, vi har tagit med det till scenen. Det kommer att bli bra. Precis. Vi har en extra tjej med oss idag också. Så att... Men det är lite mer så stämsång och så, eller? Ja, det är noga där med liksom att pricka in de rätta tonerna. Vi fokuserar på det ikväll. Ni står och så här, sjunger upp innan och så? Nja, vi skippar det. Alltså, hur skiljer sig den här spelningen då, att spela på Hultsfred så här, från jämfört med andra klubbspelningar ni gör? Det kan vara lite trassligt att få till ljudet ibland. Kan ju vara en ganska stor skillnad. Och annars så vet jag inte. Det är lite större gäst så här. När det är så mycket folk så blir det som en enda grej framför scenen på något sätt. Medan spelar man klubb så är det så här att man kan se folk i ögonen. Och sånt. Vi pratade om det här med ljudet. Vad är skillnaden att göra en sån här spelning då? Ja,
man har väl kanske inte så mycket ljud bakifrån i ryggen. Man har väl lite mer, får lägga upp för att få lite tryck. Det, och det är vila i tryck. Ja. Men alltså, har ni gjort något speciellt upplägg då för den här spelningen? Liksom, vad öppnar ni med? Och liksom bara, ja. Vi har fixat en ganska snygg backdrop som vi är rätt nöjda med. Så det är en... jag vet inte, det blir liksom en extra. Vi måste kompensera med våran längd och göra oss större på backdropen. Precis. Så vi syns. Är det dit gaget går, eller till backdropen? Ja, det har det gjort varje år vi har spelat faktiskt. Men. Hur många gånger har ni spelat på Hultsfred? Kan det vara 4? Ja, 4 tror jag. Jämför, vad tycker ni tyckte om de förra? Ja, du... jag vet inte, var det bra? Det var typ rätt bra förra året, ännu bättre. Vi spelade inte förra året. Nej, men förra gången vi spelade. Förra gången. Då var det okej, men året därpå var det skitbra. Och sen så... 99 var det sämst alltså. Men jag tror det blir bäst den här gången. Ja, kurvan har vänt liksom. Vi ska toppa det ikväll helt enkelt. Det var någon som sa att... alltså att er konsert är lite beroende på hur det går i den här, alltså beroende av hur det går i den här fotbollsmatchen liksom. Om Sverige vinner och det är schysst väder så blir det jättebra, men om det regnar och de förlorar så är det lite så där liksom. Men jag tror ändå vi kan få upp peppen även om Sverige gör en kass match. Oavgjort kan vi nöja oss med. Det är okej. Okay. Vad tror ni det blir då? Det är bara några minuter kvar tror jag. Nej, jag tror att det blir 1-1, att det står kvar här. Jag säger så här, ni ska snart gå på. Lycka till på spelningen, vi kommer återkomma till den så småningom. För nu ska vi gå över till Pampa-scenen. Den gästades igår av Kris Kristofferson. En countrylegend som alltid har hamnat lite, han har alltid fått stå lite i skuggan av andra countrylegender. Och när det blev klart att han skulle komma hit till Hultsfred så var det många som höjde lite extra på ögonbrynen. Den mest otippade bokningen på årets Hultsfreds festival, vilken tycker du det är? Det måste ju vara Kris Kristofferson. Han är en sån outsider på något sätt i sammanhanget liksom. Fast han kommer säkert gå hem också. Jag kan ingenting om honom alltså, men... Kommer du vara där och titta? Ja, jag skulle vilja se hur det ser ut liksom och hur han låter och så här. Som min gode vän Magnus sa att han är en sån där kille som har... Man kommer känna igen en massa låtar fast man inte visste att det var han som hade gjort dem. Och så började vi alla sjunga på Islands in the Stream som inte alls var hans låt. Morrissey. Fan, han är så jävla stor. Och han har inte turnerat på hur många som helst, i alla fall inte i Sverige. Så kommer han nu liksom till Hultsfred. Och det Hultsfred är inte så jävla stort i alla fall. Och det är helt otippat. Och det ska bli helt gött att se honom också. Mest otippat. Ja. Ja, det är att vi får se kanske Alicia Keys och Mary Blige som stora artister här, som ändå kanske inte är riktiga festivalartister tycker jag då. För de kanske är lite mer soft så här. Framförallt är det ännu mer otippat att de har satt Alicia Keys på stora scenen. I min värld så är hon en artist som kräver någon slags intimitet, något slutet rum så där. Och det hade kunnat funka på Atlantis-scenen eller något sånt där, men nu har de satt henne på Hawaii. Och jag är faktiskt väldigt, väldigt nyfiken på att se hur hon och framförallt hur publiken hanterar den här grejen. Mest otippat. Pixies kanske. Kommer sett då? Ja, det var väl inte något jag hade tänkt kanske skulle komma. Kris Kristofferson har många namn. Ja, Kris Kristofferson också, ja. Väldigt kul. En stor fan. Kris Kristofferson omnämns ibland som mannen som gjorde countryn mer personlig. För de flesta i Sverige kanske han är mest känd som skådespelare, men i sitt hemland USA är han minst lika känd som countrysångaren med den ruffiga rösten. Han började som låtskrivare åt andra med stora framgångar i slutet av 60-talet. Skivdebuterade själv 1970 och fick kritik för sin råa röst. Men hans sånger, de blev klassiker. Till en början oftast med andra artister. Feeling good was easy, Lord, when Bobby sang the blues. Feeling good was good enough for me. Good enough for me and Bobby McGee. Snart kunde Kris Kristofferson bryta trenden och få framgångar med versioner av sina egna låtar. Och under 70-talet blev han ett riktigt stort namn. Snart blev han också firad känd skådespelare, men det gjorde att musikkarriären blev lidande.
Och kanske är det bara därför Kris Kristofferssons namn inte nämns lika ofta som hans gamla vänner Willie Nelson, Waylon Jennings och Johnny Cash. Learning hard to live with losing you. I'm a little nervous. I don't know how many people will understand what I'm saying, you know, and if you don't, since I'm not with a band, I just, and I'm not the greatest guitar player or harmonica player in the world, all you'd have to do is ask Willie Nelson that. But if you don't understand the words, it'd be a long, long show for an audience, you know. So I hope they understand it. Well, thank you. What'd you say? I can't hear you. Well, to me, the what attracted me to country music as a grown man, I always loved it when I was a kid, but was it that it was real, that it told the truth about drinking, about drugs, about infidelity, and it was kind of like a white man's blues music, you know. It was more honest than pop music in those days. I'm talking about before Dylan. Well, I woke up Sunday morning, no way to hold my head, didn't hurt. Some of y'all might be doing that tomorrow. The beer I had for breakfast wasn't bad, so I had one more for dessert. Then I fumbled through my closet for my clothes and found my cleanest dirty shirt, and I'm wearing it. And I wash my face and comb my hair, stumble down the stairs to meet the day. I think we ended up being successful in getting respect from people that didn't show it to country music before that, and to think that it was a valid form of expression for grown-up people to be doing, you know. When I went into it, I know even my own family and my own old friends thought I was insane, you know, to be going to Nashville to write country music, because everybody thought it was just hillbilly music and not very sophisticated, I don't know. And there's nothing short of dying half as lonesome as the sound on the sleeping city sidewalks Sunday morning coming down. Thank you. Well, I'm still nervous, I don't know. It's nervous that I'm playing here in the land of my ancestors in Sweden. And if you see any of my relatives, tell them I'm not as drunk as I was the last time I was here. When I wrote Sunday Morning Coming Down that Johnny Cash recorded, they didn't want him to say, wishing Lord that I was stoned. And fortunately for me, he went ahead and said it anyway. But there was also some resistance to songs that sound very innocuous today, like For the Good Times, where it says, hold your warm and tender body close to mine. They wouldn't play it on the air on country stations.
when it was first recorded. And there was some controversy over Help Me Make It Through the Night. You know, it, well, but as soon as it was popular, they were writing songs that made that one look tame. You know? Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. Yes, I do. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. How would you say that your songwriting has changed over the years, thematically? Like, I would say probably it's more involved with current events and response to things that are going on in the world. When I was starting out, it was mainly my own struggle for my own freedom. And expressing my feelings then, which were probably connected with love, with loss, and probably just the difference today is that songs are written by an old man rather than a young man. Ja, om Kris Kristofferson hör till de mest otippade bokningarna i år så ska det handla om en betydligt mer tippad artist nu. För de senaste åren har hon bokstavligt talat faktiskt prenumererat på Hultsfred-spelningar. Eller vad sägs om 4 stycken på 4 år på 4 olika scener. Vi har 3 av dem på band. Yeah.
Hej Marit Bergman. 4 år, 4 spelningar på 4 olika scener. Mm. Låter ju smått otroligt. Mm. Jag tycker det är... Ja, det vore konstigare om man gick direkt från Stora Dans till Hawaii. Nu har vi kämpat oss långsamt men segt uppåt. Det var en liten utveckling så kan man säga. Ja, det kan man säga. Men du har dessutom spelat 2 gånger med ditt gamla band Candysack också, va? Ja, så det här är 6:e året sammanlagt som jag spelar här. Nu ska jag aldrig spela här mer i hela mitt liv. Känns det så? Ja, men chans... Grejen är att man kan inte spela på någon annan scen eftersom jag har spelat på Hawaii-scenen. Och chansen att man, är så här, att man kan spela på Hawaii-scenen en gång till i sitt liv är ju... Ja. Det kan ju hända, men jag räknar mycket väl med att det inte kan hända också. Du, berätta nu då. Du stod på Hawaii-scenen här precis nu. Du har precis slutat spelningen. Alltså, känslan. Jag har feber. Alltså så här, inte så här Håkan Hellström-feber, utan bara sån riktig fysisk sjukfeber. Så att jag är någon slags snurr-delirium här. Men jag tror att det känns bra. Men här bakom så står folk och ropar efter dig nu. Så här. Alltså, den känslan måste ju vara... Ja. Jag vet inte, de är helt koko. Ja, men det gick nog bra då. Ja. Det får man nog kalla det. Ja. Du, alltså, vilken spelning av alla de här som du har gjort liksom, har varit den största upplevelsen? Så här i efter... Ja, vi får väl se när man ser tillbaka på den här. Men jag tycker nog att Stora Dansbanan var en sån här... Alltså båda, första gången jag spelade på Stora Dansbanan med Candysack och även första gången jag spelade på Stora Dansbanan med det här projektet så har det varit helt otroligt, för att det har varit liksom första gången som man har fattat att det finns någon som bryr sig. Jag menar det, precis. Hur viktig var den spelningen på Stora Dans då, 2002 var det, va? Ja, det var den fick ju mig att vilja spela mer om man säger så. Så det var en sån brytpunktspelning liksom? Ja, det var första gången som folk sjöng med i texterna och jag blev helt chockad. Och, ja, det var fint var det. Men alltså, hur viktig kan en spelning på Hultsfred vara om man är ett nytt, relativt okänt band sådär? Jag vet inte, det är klart att det är viktigt, men alla spelningar är ju viktiga. Det är, när man, jag tycker så här, när man börjar spela... Om man vill att det ska bli någonting med det, då ska man spela så mycket man kan hela tiden, överallt. På liksom pensionärsträffar och på Hultsfred eller i små källare. Så var som helst. Du ska spela så mycket som möjligt hela tiden. För det är ju rent, liksom, rent sådär vad branschen tycker och så. Då är det ju säkert viktigt med hur spelningarna går här. Men det viktigaste som artist är att spela så mycket som möjligt så att man blir bra helt enkelt. Men alltså jag tänkte så här, när du stod där på Stora Dans, det som var i det här inslaget som just har varit här, då säger du att vi ses där ute nästa år. Vilken scen var egentligen du syftade på? Ja, egentligen Hawaii, så det gick lite för långsamt. Nej, men jag tror jag har hela tiden haft det som någon slags... Jag har i alla fall räknat med att det inte är helt omöjligt att det händer, att man spelar på den här stora scenen. För att annars tror inte jag... Om jag inte hade tänkt att det skulle kunna bli så stort, då tror inte jag att jag hade orkat jobba så mycket med det som jag har gjort, faktiskt. Det finns ju ingen större scen här, så vad händer nästa år? Vilken scen blir det då? Vi får väl liksom flyga flygplan och hoppa flyga ballongspelning kanske. 8 olika ballonger för vardera musiker. Så. Vi får väl se. Tack så mycket för att vi fick prata med dig. Tack för att jag fick prata med dig. Ja. Marit Bergman som sagt, Kent, Warner Dice, Bob Hund, José González. Det finns ganska många exempel på att en spelning på Hultsfredsfestivalen kan ge bra fart åt karriären. Imorgon gör bandet Nico Kick från Båsta Hultsfreds debut. Och frågan är förstås vilket som väger tyngst. Möjligheterna eller pressen? I en liten miniserie så kommer vi följa Nico Kick. Innan, under och efter spelningen. Vi börjar förstås med ett besök i Båsta. Mattias. Vi har nog flest band i Båsta. Det finns nog inga andra band, tror jag. Jo, det finns nog ett, kanske. Fick något mejl någon dag där, men det fanns ett band. Men det är nog vi här i replokalen. Här är replokalen. Vi började när vi gick i sexan. Började spela gitarr och gjorde sköna låtar. Fan hette den låten? It's Okay hette första låten. Som jag och Filip skrev. Och
Ja, man har jävla erfarenhet av det. Man har gått igenom hela alla dåliga låtar, alla dåliga tider, alla dåliga spelningar. Sen har det varit kul också, såklart. Men man har gjort hela den här skitgrejen. Och det har man ju, det är nog därför jag har börjat skriva bra låtar. Ni ska spela i Hultsfred, eller på Hultsfredsfestivalen. Det är det man alltid har drömt om på ett sätt. Och nu känns det som att det är liksom, när det väl händer så är man inte lika... Nej, då tänker man inte på det på alls samma sätt. Men det är klart, det är jävligt kul oavsett. Alltså det är helt fantastiskt. På, alltså, men man tänker ju inte så. För skulle man tänka så, så skulle man ju skulle skita på sig varje gång det händer någonting. Alltså man vill ju på något sätt hela tiden ha mer. Till en viss gräns såklart. För om man inte tänker så att man vill ha mer så kan man ju nöja sig med att spela här i Båstad på potatisens dag eller något. Barstool, you make me girls noise, diamonds and pearls, drink, drink, I'll drink to keep my cool. Men vad betyder en spelning för ett band generellt, tror ni, att få spela på Hultsfredsfestivalen? Alltså det är den största festivalen vi har i Sverige. Och det är där man vill spela helst. Sen vilken scen spelar egentligen inte så stor roll. Bara man får spela, det är ändå en bra merit framförallt. Ja, alltså det har ju... Man ska inte förlita sig på att Hultsfreds spelningen ska göra ett helt jobb för ett band. Man får ju liksom... Får hända något annat också. Så att för vissa band har det varit jättebra. Till exempel Retouche C. Efter det så tog det fart med hela hans grej och lite andra sådana band. Medan det finns band som har spelat det som vart tog de vägen liksom. Så att det är nog olika. I jumped on a trail last night, it took me nowhere, I'm on my way back home again. Try to kill myself, but I changed my mind, yeah! Vad är liksom drömscenariot då? Vad är det man har tänkt sig fram till? Beskriv. Ja, det är svårt. Nu spelar vi på en ändå liten scen. Och då kanske man inte kan förvänta sig att det är 500 000 människor som står och liksom ropar. Det går ju inte. Nej, det går ju faktiskt inte. Så att man får ändå anpassa förväntningarna för just scenen på något sätt. Och är det smockat där i stor dans är det vi ska spela. Då blir det jävligt bra stämning. Och då kan det ändå kännas som det är mycket större än vad det är. Ja, det var kul om Per Bjurman kom upp och kysste mig på pungen. Vad jävligt. Det hade ju gett bra reklam. Det skulle kunna hända. Ja, så lät det hemma i Båstad för någon vecka sedan. Det blir mer Nick och Kick imorgon, då både från scenen och från campingen. Sahara Hotnights, de gjorde sin Hultsfredsdebut redan som tonåringar 1997 på Stora Dansbanan. Nu, 7 år senare, så står de här bakom mig på Hawaii-scenen.
människor. Den här låten, om ni har våra nya skiva, den heter Kiss and Tell. Så känner jag igen. Who do you dance for? Vi tackar tjejerna i Sahara Hotnights så länge. Ni tittar på Musikbyråns Hultsfreds sändningar och vi ska blicka lite tillbaka. Inte så långt då, men ja, igår kväll så stod en av festivalens absolut största namn på den här scenen bakom mig. Vi snackar om en av de hetaste soulstjärnorna för tillfället, nämligen Alicia Keys. Med sig i bagaget hemifrån New York hade hon självklart sitt älskade piano. Alicia Keys var bara 19 när hon överraskade med debutplattan som kom för 3 år sedan. Det blev omedelbar framgång med Songs in A Minor. Alicia växte upp med sin mamma i Hell's Kitchen, New York. Som 7-åring började hon öva seriöst på pianot som också fick fungera som rumsavskiljare i den lilla lägenheten. Hon jobbade hårt med rösten, började skriva egna låtar i tonåren och skolade sig i klassiskt piano. Influenserna de kommer från R&B, jazz och hiphop. En del placerar henne i neo-soulen som plockar inspiration och tilltal från svunna soul-epoker. Förra året kom uppföljaren The Diary of Alicia Keys. Många anser att Kanye West producerade låten You Don't Know My Name är den bästa hon gjort hittills. Ge upp vad du vill, men aldrig dina pianolektioner. Det lär Alicias mamma ha sagt. Och hennes ord väger tungt. Alicia spelar piano flera timmar varje dag. Hon har utan tvekan alla möjligheter att bli en av de riktigt stora soul-sångerskorna. How would you describe the relationship with your piano? Oh, it's like a love affair. It's like the best lover because it does anything I want it to do and it listens to me and doesn't answer back. Doesn't have any opinion, no judgment, no nothing. Perfect. I mean, what else can you ask for? Some people live for the fortune.
the superficial. I personally feel like I am pretty lucky in love. I'm very happy for that because I feel like, you know, if I didn't have somebody that I really cared about and really cared about me, and a man who really just loved me for who I am, I think I would kind of be a different person. Maybe not as confident, not as secure. Not to say that a man defines you, but because I deal with so many things and travel so much and go so many places, to know that there's somebody that I can call and say, hey, I just feel crazy today, and they say, I understand, don't worry about it. It just gives you a little bit of a something solid when everything is so crazy all the time. About 2 days ago, I had a really bad day. Really, really, really bad day. I mean, just shitty. I mean, officially bad. And I had to get up on that stage and I had to perform. And I was really, my energy was just bad because there were so many things I was dealing with. And I felt like it, even though you feel different ways, different times, I take it and I put it into what I'm doing. So usually there's certain songs that because I'm having a bad day, this song, I can really sing it really well because it expresses what I feel. So that's the good thing about it. But it is, you can't call in sick, so you kind of just have to turn it around and do your best, you know?
crazy. He don't even know what he's doing. He got me feeling all crazy. I'm feeling like. De var kanske inte så många på just den här Alicia Keys-konserten, men om du någon gång har satt din fot på en festival så har du definitivt lagt märke till dem. Nej, jag pratar inte om publiken, för nu ska det handla om festivalflaggorna. Roliga och underfundiga, eller pinsamma och pubertala. I över 10 år så har det viftats frekvent med en skånsk flagga med texten Jodla med Siv, framför såväl Bob Hund som Blur. Den syntes faktiskt även lite i det här Alicia Keys-inslaget. Musikbyrån har hälsat på familjen Flagga i Höganäs och pratat om historien bakom en av Hultsfreds mest trogna besökare. För en sak är säker, du kan älska flaggorna, du kan hata flaggorna, men du kan definitivt aldrig undvika dem. Flaggans historia, den börjar långt, långt innan festivalens. Tygstycken dök faktiskt upp i masterna på kinesiska fartyg redan för 5000 år sedan. Så när den nya civilisation som vi kallar rockfestivalen föddes i samband med Woodstock, ja, då dröjde det inte länge förrän flaggorna även hittade dit. Fast på festivalen handlade det inte direkt om flaggor med särskilt djupa budskap eller att skapa någon slags vi mot dem anda. Nej, flaggan är snarare ett sätt att hälsa hem till mamma på tv och att samla in sina bortsprungna polare. Något som mobiltelefonen uppfanns för, kan man tycka, men hur som helst. Varje festival har sina omisskännliga flaggklassiker. I Roskilde finns till exempel den där med rymdvarelsen och kossan, ni vet. Och i Hultsfred, ja, där har de hittat saker som Vält en ko eller Stay Disco. Men framförallt så är det en skånsk pärla, som på något sätt alltid lyckas vara i vägen. Jag heter Rickard, skapade flaggan 1991. Var med på Hultsfred första gången. 1995 tog brorsan över den. Sen hade jag väl med den på ett par hundra konserter. Och försöker träna upp systern på att ta över. Och det ska man väl göra i år eller nästa. Vi bara stå och hoppa. Stången har väl blivit utbytt några gånger. Varför då? Den har väl varit i vägen på någon konsert och så att, och den blev lite tung att bära om man har för lång stång till exempel. Den har varit i vägen för? För tv-kameror som vill filma. Så de är inte så glada när de har en skånsk flagga mitt i ansiktet på artisten? Jag vet inte, jag tycker de borde vara det. En skånsk flagga är fin. Men hur kommer det sig liksom att det var att den ser ut som den gör? Jag låg i lumpen då 91 och i Hässleholm och fick höra talas om ett band som heter Jodla med Siv. Tyckte väl de var rätt så roliga, så gick det ett rykte att de skulle spela på Hultsfred, så därför blev flaggan till, men de spelar aldrig på Hultsfred. Var det för att de ställde in eller för att? Nej, de var inte bokade. Det var väl bara något rykte de. Hur många är ni som hjälps åt med flaggan? För det är väl inte en stackare som står med den på alla konserterna, hela festivalen? Jo, det är nästan en. Jag är alldeles för lat för det. Min syster håller ju på att tränas upp till att kunna ta över och arva flaggan, men hon är väl inte så glad för att stå längst fram än. Så det är viktigt att man hamnar längst fram med flaggan? Usch, ja. För att? Det är där man står i väg. Nej, det är där trycket är.
tycker att ni är i vägen. Jo, ett par personer hemma i tv-soffan. Men kan ni förstå det, att man blir irriterad på det liksom? Nej. Nej, festivalen är till för besökarna egentligen, tycker jag. Ja, innan ni nu bestämmer er för att göra en flagga och åka runt på festivaler så säger jag, gör inte det. De är mest bara i vägen, tycker jag i alla fall. Årets program innehåller som vanligt rätt så få, men desto mer intressanta elektronikaakter. Värt att nämna är bland annat tyska producenten Anthony Rother och brittiska laptopmusiken Fortet. Men visst är det väl så att det finns en problematik lite med när man ska framföra elektronisk musik live. Det händer liksom inte så mycket på scen, så det blir ofta ganska så tråkigt att titta på. Säkra källor berättar till och med om laptopmusikanter som själva tycker det är så tråkigt så att de spelar Tetris under sina spelningar. Känn på den. Men förstås, det finns undantag. Musikbyrån har träffat tre stycken Hultsfreds aktuella elektronikaakter som tänkt lite extra på det där med det visuella. Jag är inte säkert lång, så jag ser inte hur jag lyssnar på musiken. Det är därför jag är här liksom. Sen är det framför att spela mig mindre stor roll. Kan det inte bli ganska så här livlöst liksom, det är som att stå och kolla på någon som jobbar med en dator? Du menar det är inte den här sanna vintage festivalkänslan längre? Nej, jag bara menar att det inte händer så mycket på scen liksom. Sammanhanget. Jag tror allting handlar om hur publiken tar det, hur det byggs upp runt omkring. Så blir det nog vad man vill ha det. Det är så allting i som en sorts konceptuell omgivning. Och det som man uppfattar är väl det som är där just för stunden. Så jag tror det beror helt mycket på hur man bygger upp det. Jag tycker nog att scenkarisma kan man nog ha oavsett vilka hjälpmedel man använder sig av. Jag behöver inte ens vara inne på den där konserten. Jag kan sitta liksom utanför, höra musiken och kolla på skärmen. Ja, hur bra som helst liksom. Jag tycker inte det spelar roll vad man spelar på, bara det låter bra. Liksom hur man gör musiken, det är skitsamma. Det kan det liksom inte bli ganska stelt och trist att titta på? Jo, men det är det som är den här grejen, att det liksom mer handlar om en själv och inte liksom allt runt omkring och den som spelar, utan man håller sig mer för sig själv helt enkelt. Mitt mål överhuvudtaget är ju att musiken ska skilja sig från album, alltså från det som är släppt. Och det ska inte alls vara som det är, för det ska inte vara för publiken att de lika gärna kan sitta hemma och lyssna på stereo. För då känns det ganska meningslöst att se en människa som spelar precis samma. Bara trycker på play. Liksom. Då kan man lika gärna sitta hemma i lugn och ro och lyssna. Det är lite frustrerande ibland när man känner att folk bara står och tittar. Så här. För då finns det inte så mycket att hämta. Liksom. För vi står ju bara där och gör musiken. Så det är meningen att folk ska dansa till det. Liksom, och helst inte titta på oss. A lot of people on stage, they have giant screen and they put some videos and that. But I want to break any... Music is so particular for anyone, is different. So everyone is tripping on something different. And so I want to have everybody has got his image in his mind. And I don't want any image I could put on stage will never fit what everybody's get here. So we try to be discreet, not a lot of lights, and play the song the best as we can. Yeah.
Gemensamt för den elektroniska musikscenens utövare är att de oftast trivs rätt dåligt i rampljuset. De levererar inga inövade rockstjärneposer på scen och deras musikvideor är många gånger animerade konstverk. Det är musiken som är stjärnan, inte artisten eller bandet. Trots detta gillar Air, Sofie Rimheden och Hundarna från Söder att stå på scen precis som de flesta andra musiker. Men spelningarna är inte visuella i traditionell bemärkelse. Jag tycker inte elektronisk musik ska försöka härma rockbanden, så att säga. Att ta in musiker bara för att det ska bli live, så att säga. Alltså ta in en gitarrist bara för att göra en live-version av det. Eller göra allting akustiskt bara för att... Nej, men alltså något sånt tycker inte jag, för det är inte den vägen man ska gå, tycker jag. Utan man ska ge publiken en visuell upplevelse då via video och kanske dans då. Alltså till exempel Kraftwerk gör ju mycket så som jag är inne på nu också, att de ger ju en visuell upplevelse också. De har ju väldigt mycket grejer runt om som händer och sådär. Det är ju verkligen en upplevelse att gå på en Kraftwerk-konsert. Jag tror inte, och är det så tror jag inte folk bryr sig om att man står med en laptop. Utan då njuter folk ändå liksom. Många som tror att så här syntar och sampler och sånt är självgående, att det räcker bara att så här slå på en och så kan vem som helst bara göra musik. Och nu när man har alla så här laptop-grejer och sånt, så tror jag det är ganska många som tror att det är hur lätt som helst, att musiken görs av sig själv, liksom, att maskinerna gör musiken åt en, och det är verkligen inte så. Liksom. Känns det som att man tas på lika stort allvar när man kommer till en festival och ska spela ett gig på elektronisk väg, eller vad man nu ska säga, som ett rockband? Nej, tyckte jag. Eller jag vet inte, jag tycker ljudteknikerna brukar ofta vara så här. De brukar typ så här, hålla på en halvtimme och micka trummor och så här gamla hårdrocksljudtekniker, så bara... Typ när vi skulle soundchecka på en grej som det var en massa olika band och typ den här ljudteckningen typ att skrattade åt oss ungefär. Typ, liksom. De tyckte typ att vi inte höll på med musik ungefär. Jag tror att det kommer mer och mer att folk börjar inse att man står inte och spelar dataspel. Man står inte och bara har datorn med för sin skull, utan man gör faktiskt grejer på datorn. Jag tror folk börjar förstå det mer och mer. Det kommer mer och mer. I och med att elektronikan är mer och mer populär. Alltså den är mer och mer, mycket mer omtyckt idag än den var för några år sedan. You know, music is we're living a time where people need so more. But just we forgot the simple pleasure to listen some music. It should be like, it should be full. And we shouldn't need like something more. People want everything, like they want like... There's no more who sits in his living room and put a record and just listen to it nowadays. Just on the DVDs and stuff. I mean, you know, that's, I believe in the power of music.
Merci beaucoup.
Ja, det är en del franskt på årets festival. Vi såg Phoenix tidigare i programmet och det här var alltså Air från igår kväll. Nu till en av festivalens tyngsta hiphopbokningar. Philadelphia-kombon The Roots verkar befinna sig på en enda oändlig världsturné. De har redan gjort ett flertal grymma spelningar i Sverige genom åren. Nu har de dessutom besökt Hultsfred. Hiphop funkar vanligtvis bäst i klassisk uppsättning DJ och MC. Men till undantagen hör Roots, ett Philadelphia-band som använder sig av live-instrumentsättning både på scen och i studion. The Roots tog form när rapparen Black Thought och trummisen Amir Questlove Thompson fann varandra på konstskola i Philadelphia. Eftersom ingen av dem hade några pengar att köpa DJ-utrustning för så lärde de sig snabbt och var kreativa med Questloves trumset. Snart anslöt sig basisten Hub, en till rappare Malik B, Russell, the godfather of noise och Kamal. Talangjakter i hemstan och spelningar i New York fick ryktet att ta fart och snart kom det stora genombrottet. Yo, I use the mic to slap you in your face and erase your taste. Disgrace your gate, put your title to waste. Med sina jazz, soul, funk och rockinfluenser. Medvetna texter har Roots alltid varit ett band som går hem hos musikälskare oavsett genrepreferens. The Break You Off-samarbetet med neo-soulmannen Music och hitsingen The Seed med Cody Chestnut har Roots säkrat sin plats i musikhistorien ännu en gång. I was trying to impress a girl in high school one day, and I said, I have a rap group. It's like, really, what's the rap group's name? I'll get back to you next period. Where's that Tariq guy at? You come here. Let's start a rap group. So. My biggest fear with the Roots is that people will just say, I heard that before. Or, you know, I always want people to be like, this is the Roots? Like, that's pretty much been with every record, so I don't want to stop now. Is that also a reason why you're still glued together after all these years? Like, feel tired of each other in the band? Oh, we're always tired of each other. Don't. We almost got in a vicious fist fight on the plane 3 days ago. Check, man, give it here. Don't say.
These are people that I've had a consistent, somewhat relationship with more than a girlfriend. You know, I can't even keep a girlfriend for maybe a year or two. But for some reason, I've kept the same business partners for 12 years. Like, I haven't even committed to a diet this long, let alone a partnership. So, you know, I mean, we are six very distinct, different human beings. But I think that at the end of the day, I think those differences and our hunger for a prize. We don't know what the prize is. We know that we're just running a race and we're reaching for something. And that focus, that hunger for getting there is what's keeping us pushing forward. Yeah, bad business throwing raspberry kisses on me. You looking for direction, girl, I feel your vision on me. Just don't let them see you sweating, where you supposed to be involved. But you know when we get it off, girl, I mean it all. Keeping you feeling till you're taking a toss. When I'm breaking it off, there's no denying the fact it's wrong. You got a man who probably playing his part. You're probably breaking his heart. He trying to figure the reason you're gone. Cause he's superficial or just too submissive? Or did I come along and hit you with the future missing? Or is it cause you really couldn't see a future with him? He bought that paper but never took time with you to listen. You wanna grip up, flip the phone against you, ripped and shown. No way to get in your zone. Of course, dealing with this, you won't be taking a loss. Just be taking it off. Best believe me, come and breaking you off. Just forget your body. Keep each other thirsty for kisses like Hershey. But listen, still, we don't need a controversy. I say I'm tired of saying what it in the worst way. I know you told your man to low something, something for me. Wow, something nice. Lay in the ice, ready for the freakiest shit you're done in your life. Breaking down like the road dogs, pulling a high. Making sounds like a vibe, got you reaching your height. Prepare for flight. Your captain is getting strapped in. There's no denying it's ready for this attraction. Dealing with this, you won't be taking a loss. Just be taking it off. Best believe I'm coming, taking you off. We have a jury system. So anal, so absolutely critical, and so painstakingly snobbish that if one person doesn't like an idea, it gets dropped, you know? And that hurts sometimes. Sometimes I'll work on a song for like 3 weeks and I'll play it for the jury at the end of the month, like, okay, this is what I did. You like it, right? And they're all like, and I'm like, you like this, right? And they're like, and I'm like, yo, man, listen. I'll turn it up some more. I'll go back. I'll work on it again. Present it. You feel it, right? You feel it? You feel it? You feel it, right? You like it? And they're just like, you know. And then sometimes you just want to. It's like that. But at the end of the day, no song will ever go on a Roots album without unanimous thumbs up. So it's like, that's been our system for 10 years. Sometimes it bites you in the ass, though. You know, I mean, we have a democratic system. You know, like I'm the leader of the group, and I still ask, you know, the lowest person on the totem pole, like, you like this, you feel this, you don't like it? Okay, should I work on it again or whatever? You know, people are definitely opinionated, you know, so it keeps you on your toes. Don't stop the show. Brutal game is bad. These streets she done great. Ever since
They tell me all the time, yeah, your song's a hit over here. And I'm like, right, okay. You don't believe that? Tell me another one. Until they showed me the charts. When they showed me the charts, and I was like, okay, is this a real chart? Or it's like, yeah, look, your song's jumping. And I'm like, oh. In people's minds, it is. That's incredible. No, something must be going on, because usually this will mark the first time that, you know, Kris Love, that I've actually been me walking down the street. You know, 2 years ago, I got mobbed in Stockholm, but not because I was Kris Love, because they thought it was Afro Man. Everywhere I walked, because I got high! Because I got high! Because I got high! And I'm like, that's not me, you know? And before that, it was... you know, back in 95, it said, hey, Ice Cube, Ice Cube, Ice Cube, you know, so. But that's that must have changed. I mean. Oh, it changes now. Yeah, I can tell the seed has had some sort of effect on people, because it's the first time. You know the climate of your record when you go through airport security. That's the number one test. That's how I know how good we are in a particular country. You know, you come to Italy, this is the roots. Come through. Beep, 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 beep. Come through, you know. Go to France, the roots. No, or Afro Men, or, you know, who are you guys? You know, then they frisk you. So, yeah, if the security people, if security checkpoint people in airports know who you are, Ja, jag kan berätta att The Roots är på gång med en ny platta. The Tipping Point släpps senare i sommar och det blir The Roots femte fullängdsplatta. Ja, kvällen börjar lida mot, kanske inte mot sitt slut, men vi börjar ändå närma oss den sista punkten i kvällens program. Nämligen en knapp timmes poppig punkrock med Randy. Klart värt att vänta lite på. Vi ska förflytta oss till Pampas scenen och under tiden så får ni titta lite på vad som kommer i morgondagens program. Jag tror inte på någon kristen gud eller någon annan liksom, något sånt som har med religion att göra. Så för mig är Morris en gud. Han räddar ju praktiskt taget livet och förståndet på mig. Alltså. Så jag älskar ju den mannen, alltså bortom allt sans och förnuft. We try to see music in color, but most people see music in black and white, kind of. I don't know if that makes any sense, but... Randy bildades i Norrland i början av 90-talet. Det började med skatepunk och den stämpeln har varit lite svår att tvätta bort. De avfärdas ibland som det där skatepunkbandet och folk som inte följer med i bandets ständiga färd genom olika aspekter av punk. Damn class. Med åren har Randy blivit allt mer melodiösa, men texterna är som tidigare oftast politiska fast utan pekpinnar. Och trots att de blivit hyllade både i Sverige och utomlands, inte minst som ett fantastiskt liveband, så har det inte blivit någon större genombrott. Och att nå ut till den svenska publiken har varit extra svårt för Randy. Ja, vi står här bakom Pampa-scenen med två fjärdedelar av Peters egna Fab Four, kanske man skulle kunna säga. Stefan och Fredrik Granberg. Vad kan vi förvänta oss av Randys spelning ikväll? En sjuhelvetes massa ös kan jag garantera faktiskt. Men hur har ni liksom peppat på något speciellt sätt inför själva den här spelningen?
Ja, absolut. Vi har peppat så mycket så att det går att knappt förstå. Jag har bränt hela garaget på... Vi är tillbaka i lagaget till Hultsfred-fabriken och ja. Kan ni avslöja vad det har gått till garaget då? Nej, för nu väntar oss 45 minuter kommer jag att se. Ja, vi har i och för sig en outfit här. Men ni ser förstärkare, ja, alltså, det kommer bli en fet grej. Vi lever rock, vi ska leva ut våran absolut så här barndomsdröm om rockmyten ikväll med allt. Vi ska göra alla de grejer som man vill göra när man är liten och vill spela gitarr typ. Jag har inte kunnat få förverkliga det någon gång så här. Jag går gåshud hela tiden nu. Jag har haft gåshud sedan 3 timmar. 1-1 mot Italien var ju som grädde på moset. Typ. Jag skulle fråga om det inte varit lite fotboll ändå i uppladdningen så här. Ja, det var lite störande moment. Jag var nervös fan en månad för den här spelningen. Och sen kom det och då störde lite grann. För det var nervös över det och jag var nervös över spelningen. Men 1-1 är jag skitnöjd med. Och spelningen här kom jag, när jag kom härifrån senare idag, var ännu mer nöjd med. Vilket är ni mest nervösa för? TV-kamerorna eller Hultsfredspubliken? Inget av det faktiskt. Vi kommer så. Det är iskalla. Vi kommer. Alltså, Randy är ju ett band som har funnits... Ja, ni har funnits väldigt länge som band. Men trots en ganska så här, lättillgänglig musik så har ni inte fått något sånt där genombrott. Eller man ska säga. Hur ser ni själva på den grejen? Nej, jag bryr mig inte så hårt. Alltså, varenda grej vi gör har vi fått kämpa stenhårt för dem. Och, alltså, det här är ju också en sån grej, ja. Bit folk omvända ikväll så vet jag inte riktigt. Det kommer att bli en nu blir genombrottet. Eller så kör vi 10 år till utan att någon bryr sig, spelar ingen roll. Men jag kan tycka att det känns ganska mycket så här som att det är, ja, vad ska jag säga liksom, att det är många som tänker Randy, nej, de är nog inte någonting för mig, men när man sätter live liksom, så är det något helt annat. Alltså, förstår ni vad jag menar då? Ja. Det handlar om ärlighet. Typ. Om man använder hjärtat, man är ärlig, så gör man det man tror på utan helt oförfalskat. Så någon gång förr eller senare kommer folk förstå att det är det som är det bästa. Exakt. Alltså, jag har ju aldrig brytt mig så mycket om det där. Folk, ja, alltså, våra förflutna kan ju ligga oss i fartet lite grann. Men det är bara folk får se, så brukar de oftast bli övertygade. Så där. Men alltså, hur viktigt är då livekonserter för ett band av er kaliber liksom? Det är väl det viktigaste. Alltså, det är därför vi har kommit dit vi har kommit, för att alltså, för på grund av live-showen, så där, spelningarna. Så att... Jag ska förklara att det inte är Dolly Parton som står på scenen där bakom, utan det är ett intro. Varför har ni valt en låt med Dolly Parton? Därför... Hon sjunger om Randy. Hon är världens bästa artist. Efter oss. Så därför bara. Men det är en underbar, bra låt och kunde handla om oss lika gärna som hennes brorsa, som är låten egentligen handlar om. Det blir väl lite en sån grej som vi kör. Efter det, vilken blir öppningslåten? I don't need love. Du måste gå nu till den. Ja, ni ska få gå. Klockan har slagit midnatt. Lycka till på spelningen. Ja, det var Randy. Vi är alltså tillbaka imorgon igen klockan 21.15 i tvåan. Det är det som gäller. Då blir det bland annat Broder Daniel, Morrissey, PJ Harvey, Dilated Peoples och The Solution. Men nu släpper vi alltså på Randy. Tajtare än Bon Scotts brallor, som jag brukar säga. Vi ses imorgon. Randy! I stole my soul.
antar att ni har ingen aning om hur det är att vara här uppe ikväll. Randy, funnits i 12 år. Vi har gjort allting, vi har aldrig blivit hypad, vi har aldrig gjort... Ingen har någonsin hjälpt oss på vägen förutom bara hårt arbete, varenda stad, Strängnäs, varenda jävla tomte lilla, överallt. Vi har spelat stenhårt, Sveriges hårdaste arbetande band. Vi har jobbat så jävla hårt, ni är här, kolla på oss. Jag är evigt tacksam. Mitt hjärta är fan bultar för er ikväll, bröder och systrar. Den låter handla om att leva stenhårt. Den heter... Folk säger att vi ser för mycket, Randy. Jag säger bara... We got to live to lose! Hemma och kolla på TV och se sin favoritson. Men det går ut till alla ni, för jag vet att ni som är här, ni är också slackers. Ni gillar inte så mycket arbete, eller hur? Ni håller på att stämpla och komma undan samhället. Så det här låter handla om att helt enkelt försöka göra allt för att aldrig arbeta. Det heter Cheater! Cheetah, cheetah.
kul. Jag undrar om jag någonsin i hela mitt jävla vuxna liv har haft så här sjukt jävla kul. Thank you.
tycker jag, bröder och systrar, att ta tillbaka namnet proletär. Att det inte känns så dåligt längre, utan att inse att vi alla nästan är proletärer. Och att kampen mot fascismen fortsätter varje sekund ni står här nu. Den heter så mycket som Proletarian Hop, och den är för er, för att ni ska dansa till den. You don't like folks of my kind. You don't care about
Så jävla sjukt enkelt det kan vara att skriva en helt suverän låt. Tre jävla ackord, sjukt bra text signerat mig. Så det låter exakt så här. Freedom Song! Nyfiken på vad jag gjorde förra lördagen. Eller hur? Har ni någon som helst aning om vad jag gjorde förra lördagen? Jag ska berätta för er exakt nu. I went to a party last Saturday night. I didn't get laid. Got in a fight. It ain't no big thing. Late for my job and the trouble was bad. I had to borrow 10 bucks. My old man. It ain't no big thing. Come here! Went to a party last Saturday night. Told you that story, it'll be alright. It ain't no big thing. It ain't no big thing, Hultsfred! No, I lie. No, I like dancing with you. Yeah. I know what you like. Like I said it. No, you like dancing with me. Oh, my hand down. That's what they call it.
Tack som fan. Jag antar att ni är så sjukt sugna på nästa låt. Tror du att de är sugna? Det var så att jag satt och lyssnade på ett band som heter Chip Trick hemma. Så hörde jag helt fel. Så trodde jag att de skrev exakt den låten som jag skrev. Men då hörde jag fel, så då skrev jag låten istället för dem. Så jag snodde av dem för jag hörde fel av dem. Den handlar om dina föräldrar, bröder och systrar. De behöver en känga ibland, de också. Den heter X-ray Eyes! Man ska recensera den här spelningen ikväll, så att vi vill ju verka lite märkvärdiga och ha lite såna influenser, du vet, New Orleans och lite sån gammal, så att vi vill ju verka lite coolare än vad vi egentligen är, eller hur? Exakt. Det var faktiskt... Vi är inte så jävla cool egentligen, men vi har på att låtsas en hel del, så... Vi har faktiskt väntat i ungefär 8 år på den här recensionen. 8 år tog det. Nu kommer den äntligen. 5+ i Aftonbladet imorgon, bröder och systrar. That's great. Okay, dance lektion number 1. Rock is doing lektion number 1. Human atom bomb. Yeah. Losing songs on my stereo. Tutti frutti and out of my soul. And I'm just in one.
Nu ska du överraska dem. Är du med på en jävla fet överraskning nu? Okej. Tysta. Jag har spelat punk i 10 år och man är alltid tyst när banden stämmer. Så att, det känns pinsamt. Man ska alltid känna sig lite, ska alltid vara lite skamligt att stämma och hålla på så när det är tyst på scen. Såg ni Hatebreed? Såg ni Hatebreed? Då var man inte tvungen att vara tyst, men vet ni varför? Det är inte så jävla mycket kvar nu. 2 låtar tror jag. 2, kanske mer om ni är så jävla peppade som jag är. Okej, okay. En låt om din mobiltelefon, syster. Din mobiltelefonbroder. Addicts of communication. Addicts of communication. Addicts of communication. Addicts of communication. Baby, pick up the phone. Know that you're home. You know that I don't like talking to you. Answering my shoes. Can I send you an email that you not feel? That's right, man. We're the useless generation. In this world of information, we're the useless generation. Come here, pick up the phone. Communication, addicts of communication, addicts of communication. I need to communicate. Hello, nothing, watching TV. Useless. Give for something so shallow that it's worth to see. Useless. To make it bell jam up a suit that you say. Useless. Fighting for the evening, show me that you have a joy. Useless. That's right. We're the useless generation. In this world of information, we're the useless generation. Pick up the phone. Go! Addicts of communication. Addicts of communication. Addicts of communication. I need to communicate. Addicts of communication. Addicts of communication. Addicts of communication. I need to communicate. Yeah. Konstiga små orter. Ni vet exakt att 911 är våran sista låt, eller hur? Du, idag kommer hända någonting som ni aldrig har varit med om förut. Vi har döpt om. Vi kallar inte längre Randy's Gage för Gage. Vi kallar det för Appanage. För att vi är så kungligt bra. Så vi får inte Gage, vi får Appanage. Är ni med på det nu? Jag har en fråga till er som jag inte har svaret på sen. Tillen på trummor här. Vi kallar honom Freddy Spaghetti. Vad jag vill veta idag, Hultsfred, är om Freddy Spaghetti. Ni får svara senare, svara senare. Håll tillbaka krafterna. Är han verkligen en man eller är han en maskin? Är ni med nu? Down, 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 down,
Är min kompis här, min trummis, min kusin, en man eller maskin? Jag har hört vad ni säger, man eller maskin? Det är fult att prata i man. Ni måste säga tydligt, är det maskin eller hur? Det är maskin. Ja, det är klart att det är maskin. Kan du sikta stället upp? Hultsfred, ni får mitt hjärta att banka. Tack så mycket. Ni vet att vi säljer inga skivor eller någonting. Det är så jävla fantastiskt, jävla trevligt att ni är här och kollar på oss idag. Det kommer lite en överraskning från er till alla er. Well, oh, well, oh, whip, whip, whip. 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 Time.